Systemet är igång. Åklagaren får fortsätta sitt förhör. Varsågod. Tack så mycket. Du, Adriatic. Jag tänker så här, jag ska ställa några frågor. Och sen kommer jag gå in på lite förhör och så. Det kommer bli liksom lite ifrågasättande frågor också, bara så att du vet. Det är så det fungerar, att jag måste ställa dig mot lite uppgifter som du har sagt förut och sådär. Ja, jag minns inte vad jag sagt då. Nej, men vi kommer gå in på det. Men bara så att du förstår liksom uppgiften här från min sida. Att, det kanske kommer bli in, liksom, lite mer av den varan nu. Men jag tänkte... Vi ska också säga till åklagaren att det förutsätter ju att det är avvikelser så att säga. Och självklart. Jag kommer inte bara läsa upp så utan... Nej, du får redovisa för rätten vad du vill göra. Självklart ska jag göra det. Jag kommer inte bara gå in och... De vanliga reglerna. Jag tänkte bara så att Adriatic förstår att... Jättefint. Alla är klara med det. Tack. Jag tänkte börja innan jag går in på vad du har sagt tidigare och lite sådär. Så tänkte jag fråga dig om... Du hörde ju vad Albana och Vullnet berättade igår. Jo. I deras ganska långa förhör. Liksom, tycker du att den bilden som de målar upp om liksom, er familj och din roll i familjen, är den korrekt från din synpunkt? Så att säga? Nej, jag tycker inte. Det är korrekt. Okej. Okay. Och har du några kommentarer till det? Vad är det som inte stämmer? Eller hur? De säger att jag har till familjen. Det stämmer inte. Nej. Det stämmer inte absolut. Nej. Jag har absolut ingen hat. Okej. Upplever du att man i familjen har behandlat dig dåligt, att man har tryckt ner dig? Kanske när jag var liten, men inte... Inte sant? Nej. De har ju berättat om det här med att du har haft skador. Att det har varit en operation i Polen och sen en operation i Nacka, som jag förstår det. Är det korrekt att du har gjort de här operationerna och fått skador av dem? Ja, det stämmer. Det stämmer. Är det därifrån du har fått de här infektionerna också? I magen, men inte i foten. Inte i foten? Nej, bara i magen. Okej. Okay. Jag förstår. Du... jag tänkte så här att... jag tänkte gå igenom lite då ifrån det som avviker och som du har sagt innan. För du har ju ändrat din berättelse lite grann. Ja, jag vet inte vad jag sagt där i högt förhöret. Nej, det är några förhör hålla med dig. Och det har ju varit lite olika. I perioder så har ju inte du har ju inte velat höras av polisen. Ja, jag tyckte de är jobbiga. Det är för jag sa allt möjliga saker. Ja, jag vet. Mm. Men i alla fall så, det är ju ett 24/8 förhör. Och sen så är det första riktiga förhöret, men det är liksom det andra förhöret med dig. Mm. Det är hållet den 4 mars. Okay. Och där berättar du lite annorlunda om vad som hände den 20. Okay. Och jag ska säga till rätten då, och med rättens del så vill jag läsa upp det. Det är på sidan 204. Jag kan säga för, och det är stycke 3 där. Då säger du med rätt... Ja, är det stycke 3 och det befinner vi oss den 20 januari. Det är den hände. Det är då. Ja, Adriatic var klockan 1. Ja, ja okej. Det är en avvikelse när det gäller tidpunkten, ja. Mm. Ja, det verkar ju vara avvikelser. Det är avvikelser när det gäller tidpunkten och sen är det också att han inte... Även innehållsmässigt. Varsågod, konfrontera. Ja. Det medges. Adriatic vaknade klockan 1, gjorde sig i ordning, packade sina kläder. Han såg ingen människa på gatan, inte den enda, det var dött. Ingen såg honom. Han ville säga hej då, för han känner alla grannarna. Han såg ingen, så han började promenera. Han tog en lång promenad. Sen blev det mörkt och han tog en taxi till Skopje. Han bodde på ett hotell där. Han tillfrågas vilken tid han gick från huset och säger det kanske 1:30-2 ungefär, skulle han gissa. Och på fråga om mamma eller pappa hade kommit då säger han, jo, jag tror du hade landat i Skopje. Det tar bara 2 timmar och 30 minuter från Skavsta. Mm. Minns du att du har sagt så här? För här säger du att du går ut då vid en tidigare tidpunkt, tar en promenad och sen tar taxin. Alltså att du inte träffar dina föräldrar. Nej, jag minns inte det faktiskt. Nej. Jag minns att jag har sagt så. Du minns inte att du har sagt så? Okej. Men kan det stämma i och för sig då att du har sagt på det sättet? Ja. Det kan du göra? Okej. Minns om det fanns någon anledning att du i första förhöret inte berättar om, som du berättar idag, att du träffar föräldrarna? Ja. Berätta då, varför då? Jag vill inte bara prata med poliserna. Okej. Det kan vara därför. Det kan vara därför? Ja. Okej. Jag förstår.
Sen så hålls det ett förhör den 31 mars. Och det börjar på sidan 209. Och där är en uppgift. Jag kan ställa frågan innan jag går in på det, så vill jag ställa frågan så här. Du berättar ju nu att din pappa visar dig vapnet den 29. Mm. Innan du tittar bara, är du med på frågan? Ja. Du berättar nu i förhöret att din pappa visar vapnet den 29. Och då undrar jag så här, visst, hade du sett det här vapnet eller fått det berättat tidigare om det här vapnet? Ja, men jag tror att han har sålt den. För han sa att han skulle sälja den. Okej. Okay. Sen dess har jag inte sett någonting. Okej. Okay. Och när var det då? Ursäkta mig, åklagaren. Jag ska bara notera då de här förhören som åklagaren hänför sig till. Det står förhörs ett ljudbandsförhör utskrivet av LL. Betyder det att det är helt återgivet i enlighet med så att säga, inspelningen? Ja. Okej. Okay. I det här förhöret, men... Ja, det var även den 4 mars, ja. Mm. Och även det här förhöret står också så. Och nu har jag inte läst upp, för nu säger du att du har sett det här vapnet tidigare. Jag har sett det, ja. Och när såg du det här vapnet? Det var mellan 2013, skulle jag säga. Okej. Okay. Så det är inte första gången den 29 december? Nej, det var inte första gången. 2013. Ja. Och berätta om det här då, när såg du det då? Jag vet, jag såg på min pappa hade den i handen. Okej. Okay. I sitt rum. I Kosovo? I Kosovo, ja. Ja. Och då sa han ska sälja den. Då har jag så inte sett sen dess. Okej. Okay. Sen undrar jag. Och det är samma förhör då, 31 mars. Okay. Och det är lite längre ner på sidan 221. Och då frågar man dig, och det är i mitten så är det fråga från förhörsledaren. Okay. Pratade du med mamma något efter att, efter att de kom hem? Nej, jag har inte pratat med henne. Nej, men då beskriver du den här händelsen igen. Och då läser jag upp den igen, för det avviker vad du säger. Så det är nästa. Okay. Det är på sidan 221. Och det är i mitten där. Det är några, jag ska bara säga nu så jag hinner dit innan du åklagar. Det är liksom av de längre stycken. Så är det andra längre stycket då, som det börjar. Har rätten hittats när jag pratade med mamma efter att han kom hem? Ja, han har ju i det första förhöret lämnat uppgifter att de inte var där när han lämnade. Är det här någon förändring i förhållande till de uppgifterna, åklagaren, eller? Det är förändring, och tidpunkten också när han... Har han i det här förhöret sagt att han var hemma när de kom hem då? Eller, nej, jag bara här säger han att han lämnade vid en senare tidpunkt men att de fortfarande inte var hemma. Ja, okej. Okay. Så det är förhörsledarens fråga, pratade du med mamma något efter att de kom hem? Nej. Ja, precis. Ja, varsågod. Och då läser jag upp då vad du har svarat på den här frågan. Då säger du så här, nej, jag har inte pratat. Jag har inte pratat någonting faktiskt. Jag sov klockan 1-2 tiden. Jag måste ha sovit då. Jag vet inte när de kom. Jag vet inte vad den kameran visar faktiskt. För när jag vaknade var klockan 5:30 ungefär. Jag vet inte. Jag är osäker. Det var mörkt i alla fall. Det var mörkt när jag lämnar. Så det är det här. Här ändrar du ju tiden till lite senare. Ja, jag kommer inte ihåg faktiskt att jag sa så. Nej. Jag vet inte vad jag... Okej. Okay. Men fanns det någon anledning till att du inte berättar här då i förhör det som du berättar här idag? Det här med att du ser mamma hålla på med telefonen och pappa med pengarna och det här. Det kommer på att jag hade tufft i häktet. Jag vet inte vad jag sa, allt möjliga saker. För det framgår ju lite längre ner, då får du ytterligare en fråga. Och det sista stycket där. Okej. Okay. Cool. På sidan 221. Då får du frågan så här då, med rättens tillåtelse läser jag upp det. Vänta lite. Okej, okay, varsågod. Men du träffar aldrig mamma och pappa, menar du, i Kosovo den 20. Och då svarar du så här, när jag vaknade kanske min pappa jag träffade, min mamma jag såg inte. Och då får du frågan, så du kan ha träffat pappa? Och då svarar du, ja, eftersom min syster kanske talar sanning. Hon såg kamera och att han sen att jag går och han sen att jag går efter. Det stämmer kanske, det var mörkt. Jag ser en bil stanna, en vit bil. Det stämmer, kameran, det är ingen nytta med den. Kameran, den visar ingenting. Den visar bara när jag lämnar.
För det här är ju efter du vid häktningen har fått reda på att det finns kameraövervakning. Och då, min fråga blir så här, här känns det lite som att när du får reda på att kameran är där, då berättar du om att du kan ha träffat pappa då? Vet du, ingen kommentar. Ingen kommentar, nej. Men det stämmer att du har sagt så här i för sig, eller? Jag kommer inte ihåg dem här, vad jag har sagt. Nej. Jag kommer inte ihåg någonting. För det är mars månad. Ja, det är ju länge sedan nu. Det är länge sedan, jag kommer inte ihåg någonting. Sen är det, och det är ytterligare på att temat, det blir lite tjatigt, men sen på 235, det är förhöret den 16 april. Det är i mitten där på sidan 235. När du får frågan om den här händelsen igen då, eftersom det är det mest centrala, om du var där när föräldrarna kom hem eller inte då. Är det förhöret 16 april? Ja, det är nästa förhör den 16 april. Samma förhörsätt. Ja, jag ska dubbelkolla det också. Ljudbandsförhör, och det är nedskrivet och nedtecknat från ljudbandsförhöret. Vad på sidan 235 sa du? Det är i mitten på sidan där det står så här. Din pappa kom ju hem med mat för... En sekund här. Är det den? Din pappa, det är det som kommer senare, men jag sätter det i sitt sammanhang. Så man pratar om den 20:e och så ställer de frågan. Din pappa kom ju hem med mat för tre personer. Och då säger du så här. Ja, jag sa jag ska äta Istanbul. Det var vad jag sagt. Och jag gick. Jag tog den påsen, jag la min bärbara dator. Och då säger man så här. Ja, så du har pratat med honom? Ja, jag har pratat. Jag ska inte ljuga, okej. För tidigare har du sagt, och då kommer det här då, som avviker. Min mamma, jag såg inte henne. Jag såg inte min mamma. För hon alltid när hon kommer, hon meddelar till grannarna, jag har kommit, jag är här nu. Hon brukar alltid meddela dem. Det är bättre sanningen kommer fram. Jag har träffat honom, jag ska börja jobba på håret. Han sa, okej, du slösar onödiga pengar. Jag har inte gjort det, det är ingen som kan bekräfta att det var jag. Är det korrekt att du har sagt så här? Jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg? Nej. Finns det någon anledning till att du inte berättade här om att du har träffat Suada och att du har sett det här att hon sitter med telefonen? Ja, jag borde ha sagt det så faktiskt. Jag har sett min mamma. Okej. Okay. På sidan 244 sen. Är det april månad? Så får du frågan om varför du inte har berättat det här i förhöret, och då ger du ett svar där. 234. 200, vi ska säga, om jag sa det. 244. Det är samma förhör från den. 244, då går det. Var på den sidan? Det är, förut så sa du att du stack hemifrån vid 1. Det är mitten på den sidan, och så är det svaret. Det är det längst, det större stycket på den sidan där i mitten. Lite nederkant. Och då undrar jag bara, minns du vad du svarade på den frågan? Alltså, nej, jag minns ingenting faktiskt. Ingenting. Och här då, med rättens tillåt, så läser jag upp då, eftersom jag var orolig, som jag sa. Jag var orolig att ni skulle misstänka mig för gärningen. Jag var bara orolig. Kan det stämma? Nej, det kan inte stämma. Att du var... Ja, men jag tänker att du inte berättar om att du träffade mamma. Jag tänker om du var orolig för att du skulle bli misstänkt för den här gärningen. Alltså, du var ju misstänkt, men att du... Mm. Att du skulle bli ännu mer misstänkt. Nej. Nej, okej. Okay. Varför säger du det i förhöret då? Jag lovar, jag minns inte att jag sagt så. Okej, okay. Du minns inte att du sa? Nej, jag minns inte, okay. Jag lovar. Men du var inte orolig i de här första förhören för att berätta om att du... Jag var bara trött på poliserna faktiskt. Okej. Okay. Jag förstår. Så
Sen undrar jag, du har ju skrivit ett brev till Svea hovrätt. Okay. Det är på sidan 247 i förundersökningen. Är det korrekt att det är du som har skrivit det där brevet? Ja, det är korrekt. Bara hej Svea hovrätt. Okay. Det är du som har gjort det. De uppgifterna som står där, är det korrekta uppgifter? Nej, det kommer att verka vara korrekt. Det är korrekt? Nej, det är inte korrekt, för det är 85 meter. För jag ska 40 meter. Aha, okej. Okay. Det vet vi ju nu, men det kanske du inte visste då. Nej, jag visste inte. Nej. Och det som du berättar där då i det här brevet. För där står det, jag ska se vad jag markerar. Lite nu blir jag lite förvirrad. Alltså det här är det någon som åklagarna hänför sig till, borde ha hänfört sig till sakframställningsvis om det innehåller information som stöder åklagarens sak? Eller ja. Ja, jag har inte hänfört mig till det sakframställningsvis. Nej, du har ju inte det, så det blir ju överraskande för rätten när du nu så att säga, i förhöret då, konfronterar honom med uppgifter som inte rätten känner till. Ja, okay. Jag visste inte ens att det fanns ett sånt brev. Visst, koppla ner inspelningen. Mm. Tack. Är det igång? Ja. Är igång. Ja, tack. Adriatic, du sa det stämmer att du har skrivit det här. Ja, jag var mycket snurrig. Du var mycket snurrig. Men det är väl i princip samma uppgifter som du berättat om i förhör? Ja. Eller någonting som inte stämmer? Inte som dagens. Det stämmer inte. Inte som förut är förut. Okej. Okay. Men det är inte så mycket som avviker från dagens uppgifter heller, tänker jag. Det är väl korrekt i och för sig att du har sökt på det här och du berättar om rösterna och du berättar om den här pistolen. Ja, den här stämmer. Ja. Den här stämmer. Jag funderar på det här med pistolen bara. För här skriver de det här med pistolen också och sen kassaskåpet. Okay. Jag tänker bara, vi kommer gå igenom, jag kommer ta lite analysprotokollet, men för mig så känns det som att du bryter upp det här kassaskåpet. Ja, okej. Okay. Och för att få de här 50 eurorna. Ja. Men i den här chattkonversationen så skriver du får en fråga, vad fanns det i kassaskåpet? Och då skriver du 50 euro, joke. Alltså vi bara jävlas, jag lår. Okay. Vi jävlas med varandra. Men jag tänker bara... Det var inte så att pistolen låg i kassaskåpet? Nej. Det får inte ens plats där. Okej. Okay. Har du prövat att stoppa in pistolen i kassaskåpet? Nej, man kan inte ens öppna kassaskåpet för min pappa har tappat nyckeln. Du kan inte ens öppna den. Okej. Okay. Jag tänkte om din pappa låste in pistolen i kassaskåpet. Nej, det har han aldrig gjort det. Okej. För det enda jag tänker är att du jobbar ju ganska hårt med att få upp det här kassaskåpet. Ja. Antar jag. Det är inte helt lätt. Du måste ju ändå ha en kofot. Nej, det var svårt. Det var svårt? Ja. Ja. Det var svårt. Och du gör det för 20 euro. Och sen gör jag en sak 50. Ja. Men det känns också som väldigt mycket jobb för inte så mycket pengar. För du har ju ändå 3200 euro. Ja, jag vill inte bara röra för det ska inte räcka till på operationen. Nej. Men var det värt att förstöra ett kassaskåp för att få upp de där pengarna? Nej, det var inte värt. Men min pappa sa, vad ska vi göra med den om inte det finns nyckeln? Okej. Jag tänker på det här med kassaskåpet då. Mm. Som vi tittar på. Och då bara undrar jag så här. När det här med 20 euro och du har den här diskussionen med din pappa. När var det? 29 december. 29 december. Okej. Okay. Så det var först då som kassaskåpet blev intressant? Nej, jag frågade honom om han hade pengar. Ja, du frågade om 29 december. Men jag tänker innan det, för då är ni ju där tillsammans. Var du intresserad av kassaskåpet innan den 29 december? Nej, jag var inte intresserad. Nej. Okay. Jag var inte intresserad. För då undrar jag, om man tittar i analysbilagan, då är det ju så här att redan i november Okay. Så har ju du... Ja, jag ska ta fram en... Den 37 i analysbilagan, 3 november. 3 november, 13-18. Då tas det ju en bild på det här kassaskåpet. Okej. Okay. Och det är ju med din telefon. Okej. Okay. Jag frågar dig, är det din telefon som du har tagit den där bilden? Ja, det stämmer. Det stämmer. Mm. Och då undrar jag så här. Det är ju ganska långt innan 29 december. Varför fotograferar du kassaskåpet då? Ingen kommentar, jag har ingen svar till det.
Vad sa du? Jag har ingen svar till det. Du har ingen svar till det där. För jag tänker ändå att då måste du ju varit intresserad av att kasta skåpet redan någon månad innan. Jag vet inte, jag har ingen kommentar. Nej. Jag undrar också om man tittar i den här analysbilagan, i och med att vi ändå in och tittar på den, så tänker jag, den här första konversationen som, liksom, som vi har plockat ut. Ja, du säger analysbilagan, vad är det? Är det den här protokollbilaga, analysbilaga. Den heter så eller? Ja. Det är en förundersöknings. Ja. Analysbilaga. Ja. På vilken sida var du på höll? 33. Jag kan, om ni vill så kan jag, eller det kanske är svårt att göra det samtidigt att ha presentationen igång, annars kan jag ju visa vad jag har. Nej, det går bra. Så, för det går lätt för mig att göra, så bara peka på eftersom vi ändå går igenom det, så ser alla. Ja, det är jättebra. Ja. Men det går utmärkt, för rent teknikmässigt funkar det bra. Ja. Nej, men i så fall så då blir det lättare tror jag för alla, för då tittar vi på samma sak och så behöver vi inte försvara om bläddra heller igen. Jag tänker på, det är den här 26 september 13:55. Då finns ju, det här är ju någon skärmdump av en konversation. Och då undrar jag bara om du kan svara på, för den här ska ju sen finnas med i den här diskussionen den 6 januari. Okay. Är du med på hur jag menar? Alltså, ja. Men då undrar jag bara, kan du säga det här? Du säger ju liksom, yes sir, I will send you all the information you need here on WhatsApp. When he's back in town, I will inform you immediately. Vad handlar det där om? Jag lår ingenting, det är bara ord. Okej. Okay. Det är bara ord, jag lår, jag svär. Okej. Okay. Men får jag fråga då, är det här vem är det skickat till? Jag vet inte vem den är personen. Jag vet inte vem det är. Jag ska vara ärlig, jag vet inte, jag svär. Jag vet inte vem det är personen. Men är det samma person som du har letat upp på det här, Hitman? Alltså, ja, det är samma. Ja. Det är samma? Det är samma, ja. Okej. Okay. Gäller det här Durim? Nej, det gäller ingen faktiskt. Jag bara skriver. Men det här liksom, when he's back in town, I will inform you immediately. Jag vet inte vilken jag menade. Jag vet inte. För det känns ju lite som att det är ju bara du, Suada och Durim som är där. Ni umgås ju inte med någon annan. När du berättar om en manlig person och säger when he's back in town, kan det finnas någon annan du syftar på än Durim? Nej, faktiskt nej. Ingen. Nej. Jag syftar på ingen. Men alltså, du syftar ju på någon, för du beskriver ju en person. Jag lår, det är bara ord. Jag svär, det är bara ord. Okej. Okay. Det är bara ord. Men det är du som har skrivit det och det är med den här personen. Ja, det var jag. Ja, ja, jag förstår. Jag förstår. Vi ska se här. Den 28:e det här. Det här liksom, då söker du inte bara att du, utan du tittar ju på den här och det är något som heter Quora. Jag vet inte vad det är för något. Det verkar vara någonting som man ställer frågor till. Att det är det här, how do you hire a hitman whose crime cannot be traced back to you? Ja, men det är olika sajter, det är många människor som besöker olika sajter. Ja, fast det här är ju, det här kommer ju till din Jeber, Matt. Det är väl din mail som du har sagt. Svaret kommer ju skickat till din mail. Kommer inte växa. Nej. Men har du varit liksom intresserad av det här? Nej, aldrig någonsin. Okej. Okay. Sen undrar jag, första bilden då som är nedladdad. Okej. Okay. Det är ju den här Suada och Albana då. Som är nedladdad via Facebook. Det är den 16 oktober. Har du någon uppfattning om varför du laddar ner den bilden just då? Nej, faktiskt ingen uppfattning. Okej. Okay. Ingenting alls. Jag förstår. Sen hade vi kassaskåpet då i november. Och sen undrar jag över det här. 7 november, det är på sidan 41. Då ska jag säga till ljudinspelningen då, eftersom man inte ser. 16:14. Mm. Så sparas det en bild. Okay. Och det är en sån här bild vart man placerar en GPS-tracker. Har du någon kommentar till det? Nej, ingen kommentar. Jag har en kommentar till det. Men har du varit intresserad av hur man ska kunna placera en GPS-tracker i en bil? Nej, jag vet inte varför jag gjorde det faktiskt. Jag har ingen kommentar. Okej. Sen ser vi ju vidare då 8 november. Nu ska jag se här.
längre ner att det hanteras bilder på kassaskåp och värdeskåp och så kartbilder. Men minns du det att du har liksom hanterat den här bilden på värdeskåpet vidare? Nej, jag minns inte. Kan du ha skickat den till någon också? Jag kommer inte ihåg, jag lår. Okay. I december då, och även innan, men om vi tar som nedslag den, på sidan 44 den 4 december, så hanterar du ju bilder, som jag förstår det, på Vullnet med familj. Okay. Har du någon uppfattning varför du gör det? Ingen uppfattning faktiskt. Okej. Okay. Kan du ha skickat de här bilderna till den här som du har fått reda på Hitman? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte jag har skickat. Du tror inte det? Okej. Okay. Jag minns inte. Sen undrar det här. Det här är ju en översättning den 20 december. Det är på sidan 50. Och då står det ju, det är det här, ändrade planer. Jag fick bara veta att de inte går tillsammans. Först min mamma lämnar nu på måndag, sen en vecka efter, han lämnar 13 december. Bro, jag är så hemskt ledsen över detta, för vi redan kommit överens om att nå målet 31 på nyårsafton och att jag skulle betala 28 december. Tro mig, jag är lika besviken som du är. Vad är det här för någonting? Det är bara ord, för du säger inga transaktioner. Vi bara pratar. Nej, men det är också så här att jag tänker 31 december är nyårsafton. Då vet du att hela din familj... Mm. Eller visste du att de var samlade på nyårsafton? Nej, jag vet ingenting. Okej. Okay. Men du visste att de skulle åka till Sverige för att fira nyår? Nej, jag visste inte, nej. Men du vet ju att du och dem ska åka. Ja, till Sverige jag visste att de ska gå och fira nyår, ja. Ja, för du fick ju inte följa med, tänker jag. Nej, jag fick inte följa med, nej. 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 Och då tänker jag bara så här, det här är ju inte bara ord. Det här är ju liksom en beskrivning av vad de gör och ett typ av planläggande, Adriatic. Jag tänker bara... Ja, det finns ingenting. Nej, men det person existerar inte. Nej. Men det är ju en... Ja, fast det här verkar som att de firar ju nyår där den 31. Och det stämmer ju att den 30 åker ju din pappa. 30, ja. Ja, och det är ju korrekta datum som står här. Men jag tänker bara, för det ser ut som att det växer fram att du försöker liksom anlita någon. Det finns ingenting. Det finns inget. Men tanken, du har ju berättat om de här rösterna ändå. Mm. Och då tänker jag så här, om du sätter det här i samband med rösterna. Är det någonting som har ett samband där, eller? Jag vet inte varför jag skriver sådana grejer. Jag ska vara ärlig. Nej. Fråga, är det... Och så att det är skickat det här också? Nej. Eller är det... Nej, det här är ju en Google-översättning. Alltså, någon har ju skrivit in det här och översatt det till engelska så man ska kunna skicka. Det är skickat från... Nej, jag påstår bara att man gjort Google. Jag kan inte bra engelska. Det får jag gå till Translate. Okej. Okay. Jo, men det är ju en sak. Men jag menar bara, du har ju skrivit ner det här. För det är ju... Vad är ursprungsspråket? Va? Vad är ursprungsspråket? Svenska eller? Det utgår jag från att säga. Och sen har det Google Translate. Ja. Sökresultat är ju skrivet på svenska och sen får man ju liksom värde då. Och ja. Källan är ju Google Translate. Så man skriver ju ner på Google Translate och sen trycker man på en knapp och så får man översättningen. Mm. Men det ursprunget, man skriver, det är en svensk text, ja. Som du menar har skrivits. Det är en svensk text. Jag menar så att det är ju inte... Det text vi ser här, det är ursprungstexten, ja. På svenska. Ja. Oh, men det är inte riktigt. Tryckt på översättningen, så har det blivit. Men du menar att det är bara tomma ord? Men det är inte rösten som har sagt åt dig att du ska göra det här. Nej, jag bara skriver, ja. Ja, men för det är två olika saker. För en gång så har du har ju sagt så här. Rösten säger åt mig att göra sjuka saker. Säga dumma saker. Säga dumma saker, ja. Men sen frågar du om det här. Och då säger du att det där är ingenting. Och då undrar jag så här, men har det någonting med rösten att göra det här? Nej, ingenting. Ingenting med rösten? Bara skriver. Okej. Okay. Och sen undrar jag lite längre ner, för där är ju en till Google Translate-sökning mot Roland 20 december. Vad de har gjort mot dig, det är oförglömligt och oförlåtligt. Är det du som har skrivit in det där och översatt? Nej, jag har kollat på en film på YouTube. Okej. Okay. Jag har bara kopierat. Okej. Okay. Jag är med. Sen undrar jag... det här. Vi har haft de här konversationerna, de här ukrainska numren. Och det har ju du sagt att du har de konversationerna.
och du skickar iväg där. Och vi har också gått igenom de här bilderna på att du bryter upp det här kassaskåpet och att du skickar dem också. Mm. Ja. Det som jag är lite intresserad av, det är den här lite längre konversationen. Eller dels så är den här kortare konversationen som är här, som inte skickas iväg. Okay. Utan det här är ju bara skrivet i din telefon, som jag förstår det. Kan du bekräfta det eller? Vilken är det nu? Det är det här. Det är en bild på dina föräldrar. Okay. Och sen skriver du liksom den 31 Friday. 1000%. Okay, but that woman are related to these people and can create very much a problem. Take her down also. Jag vet inte om jag sa det, att det här är på sidan. Ser jag sidnumret där? Tappar jag bort det. Sidan 64 i den här analysbilagan. Så fråga nummer ett blir, är det du som har skrivit det här? Jag vet inte om jag har skrivit det här. Jag kommer inte ens ihåg det här meddelandet. Nej, men det är ingen annan som använder din telefon. Jo, min pappa brukar använda min telefon. Fast jag frågade dig tidigare och då sa du att datorn, mamma, pappa, telefonen, bara du. Nej, men ibland de brukar använda. Pappa brukar. Menar du att din pappa kan ha skrivit det här? Nej, han har inte skrivit det. Nej. Nej, han har inte skrivit det. Vem är det som har skrivit det då? Jag minns inte det. Nej. För här skriver du så här, Gyllenborgsgatan 6. Den här adressen. Vet du vad det är för adress, Gyllenborgsgatan 6? Det är där jag bodde, 2013. Ja. Vem är det som bor här vid det tillfället här den 31 december 2019? Albana. Albana, okej. Okay. Sen ser vi den här bilden här. Ja, det som jag berättade, när jag var full, när jag var ensam. Okej. Okay. Jag fick inte följa med. Så den här bilden har du dragit ner? Ja. Det är originalbilden, ja. Sen har vi den här lite längre chatten med ett nummer från Ukraina. Det är på sidan, det börjar inte på sidan 68, men det här på sidan 68, det är det här som du också skriver ditt brev där till Svea hovrätt. Det här, that's why I wanted to have these four people dead so I can take over the company. Jag skulle aldrig göra någon sådan grej. Det är bara snack. Men det jag undrar, varför skriver du det? Jag vet inte. Jag har svårt till det. Okay. Jag vet inte. Har det någonting med rösten att göra? Nej, det är bara sjuka fantasier. Okay. Men det är inte så att du har röster gällande det här? För det är ju en ganska specifik, när man läser hela den här, så det är en ganska specifik plan ändå. Alltså det är ju någonting som diskuteras här. Och med det här företaget som ska tas över och dela på pengarna och ersättning och sådana saker. Jag vet inte. Du vet inte. Och den löper ju över flera dagar, tänker jag. Du har ingen kommentar till det? Nej. Jag ska inte haka upp mig allt för mycket där, Adriatic, utan jag förstår att... Sen tänkte jag fråga dig, för... Nu ska jag se så att jag kommer in. På slutet i den här så undrar jag... Här är ju den här betalningen, 14 januari, men du menar att det är den 11. Jag egentligen ska vara efter. För tittar man, liksom zoomar man in på den här, så står det ju 14, bilden är ju tagen den 14. Och på det här kvittot så står det datum 14.01.2020 13.18.22. Men har du en uppfattning? Stämmer inte det? Jag tänker, i och med att det står, det är ju som någon typ av kvitto för den här transaktionen. Ja, det är kvitto, ja. Ja. Kan det inte stämma att det är den 14 som du gör den här betalningen, i och med att det står så på... Jag har inte trott efter mig, det kan stämma. Mm. Sen skickas ju två bilder till okänd då. Vem är du skickar de här bilderna till då? Att du har gjort den här betalningen? Jag lojar Sverige, jag vet inte vem det är personen är. Du, men är det den här som du har hittat på Hitman? Ja, Hitman, ja. Det är samma som du skickar ändå beställningen till? Vi bara jäklas med varandra, det enda vi gör. Vi bara pratar, jävlas. Men hur kommer det sig att du skickar bild på att du gör den här betalningen? För du beskriver ju att det är en skuld. Jag är en skuld, ja.
Ja, men varför skickar du det till den här hitman-killen i Ukraina? Jag har ingen svar på, ingen kommentar. Men du håller med om att det är lite märkligt, eller? Vad har det för betydelse i din diskussion med honom? Ingen kommentar. Sen undrar jag lite bara på de här sökningarna på adressen här. Gyllenborgsgatan och de här. Och på den här bilen, den här Sportback-bilen, Audin. Visste du om att Vullnet hade en Audi Sportback? Ja, min pappa berättat. Okej. Okay. Varför söker du på den bilen? Alltså, varför söker du på den modellen? Alltså, nu? Nej, jag har alltid varit förtjust i Audi. Okej. Okay. Jag tycker om Audi-bilar. Ja. Jag förstår. Det som jag är... tänkte sluta med, det var de här två bilderna. Vi har ju sett, här är ju en bild den 18 januari som skickats till okänd på WhatsApp. Sen så när man går över till den 20, och nu ska jag säga här, sidan 99 tittar jag på, så att vi går in på ljudbandet. Sen den 20, då ser det ut som att den bilden på sidan 99 är redigerad, och helt plötsligt så är det bara Vullnet på den bilden. Och den här är ju den 20.00.41. Här har det, ser det ut som att du har tagit bort då Durim. Jag minns ingenting. Nej, men har du någon förklaring? Nej, faktiskt har jag ingen förklaring. Okay. Och sen är det ju samma här, 09.56. Mm. Då är det den här bilden som du tidigare laddat ner från Facebook när Suada sitter bredvid. Och då har du tagit bort Suada. Jag har ingen förklaring heller. För jag tänker lite så här att dina föräldrar blir ju mördade sen strax efteråt här. Mm. Och här tar du bort båda deras personer från bilder. Jag har ingen svar till det. Du har ingen svar till det? Okej. Okay. Jag förstår. Den här chattkonversationen som du har med den här kliniken i Istanbul. Mm. Där berättar ju du vid något ställe att du har problem. Ja, det är skulder. Skulder? Ja, jag har sagt dina skulder, ja. Men och vad är det för skulder då? För du skriver ju att du har problem och du vågar inte berätta det i det här. Nej, det är det jag bara sa. Okay. Jag bara sa så, jag vet inte varför jag har sagt så. Men vad är det för skulder som du hade då, som var problem? Det är med banker. Okej. Okay. Banker. Men du skriver ju också att du är rädd när du ska åka tillbaka. För du säger att du ska åka tillbaka till Sverige. Och du vill inte åka till Stockholm för att folk kanske väntar på dig där. Nej, jag jävlades med henne. Hon vet. Jävlades? Jag skojade. Okej. Okay. Hon vet om det. Ja. Jag tror jag lämnar över till dig, Eva. Så kan du ställa några frågor. Ja, min kollega var ju inne på de här fotografierna där de är redigerade med bara... Albana på en och bara Vullnet på den andra. Och då skulle jag vilja fråga dig, du säger att du inte har något hat, tror jag du uttryckte det, mot din familj. Har du hat mot dina syskon? Nej, absolut inte. Och då skulle jag då med rättens tillstånd vilja visa vad du har sagt i förhör, och då är det det andra förhöret då som är hållet ska vi se, den 4 mars 1920, och i förhörsbilagan så börjar förhöret tidigare, och där ser man att det är ett ljudbandsförhör, och det är på sidan 198 i förhörsbilagan, och det är förhör 1 och förhör 2 är också ett ljudbandsförhör, så det är en sammanfattande förhör. Och om man går vidare och tittar i det förhöret då, som är då det här datumet den 4 mars, så finns det två stycken olika avsnitt där du har gett uttryck för vad du tycker, menar jag då, om familjen. Och det första är då på sidan 202. Och där har du då, ska vi se, 202. Där har du uttryckt dig så här. På vilket stycke? Vi ska se, vänta. Så, det är, ska vi se på vilket stycke det blir.
Det är näst sista stycket och i slutet på näst sista stycket på sidan 203. Och då är det det att det står, det börjar egentligen då i sista delen av det här näst sista stycket, så får Adriatic fråga, eller han säger om vad som har hänt och han har blivit utkastad, har det sagts tidigare. Och då börjar stycket så här: han vill inte säga att han är en idiot, för det är hans bror, men det är sån han är. Det är därför det finns konflikter. Det här accepterar man inte. Det är därför han inte vill hjälpa dem heller. Det är gjort med Adriatic är hemskt. Det kan man inte acceptera. Man kan inte leva med det, varken glömma eller förlåta. Det var det första passaget som jag skulle vilja läsa upp. Jag tänkte jag ska fråga dig sen. Sen så finns det på sidan 206. Så finns det ungefär en motsvarande beskrivning som jag menar visa lite grann vad du känner. Och det är med samma tema och det är på sidan, det är på fjärde stycket uppifrån på sidan 206. Och då är det på nytt frågan om relationen till syskonen. Och då säger du så här, på fråga om relationen till syskonen säger han att den är inte så bra. På fråga om varför säger han att det är på grund av utslängningen. Det kan han inte acceptera. Ingen ska acceptera det, att det kastar ut honom utan anledning. Det går inte. Han vill inte ha kontakt med dem. Han erbjöd hyra, men han tackade nej till det. Systern fick vara kvar, men Adriatic fick gå ut. Adriatic fick nästan kapa sin fot. Han kan inte acceptera det. Relationen mellan Adriatic och dem är inte bra. Och han ska vara ärlig, han vill inte ha kontakt med dem. På fråga om han har deras telefonnummer säger han att han har raderat dem. Han ser dem som sina fiender. Med föräldrarna är det bra, det har inte gjort honom någonting. Men syskonen har kastat ut honom och skrattat åt honom. Det är inte bra, det ger en dålig känsla. Så nu när jag har läst upp det här, Adriatic, så tycker jag i alla fall att jag får en annan uppfattning om hur du känner i förhållande till dina syskon. Du säger ju här att man kan inte glömma, man kan inte förlåta, och bland annat så säger du att du ser den som dina fiender. Nej, men i verkligheten gör jag inte det. I verkligheten gör du inte det? Nej. Men varför säger du så här då, på det här sättet? Jag har det tufft i häktet. Jag har det jättetufft, för jag är inte van att bli isolerad. Okej. Okay. Sen så var min kollega inne på tidigare och ställde frågor till dig från bland annat den här analysbilagan som vi kallar den. Och sa att, påpekade att du i november har tagit en bild på det här kassaskåpet eller värdeskåpet. Och i samma, du kan visa om du sätter jag på. Till, ja, men jag kan visa. Ja, den 3 november på sidan i analysbilagan då, på sidan 38 tror jag att det är. Så är det ju så att du har svarat på min kollegas frågor att du, din pappa i ungefär ger dig tillåtelse att bryta upp det här kassaskåpet för nyckeln är borta och så vidare. Men redan i november så har du skickat en bild på det här värdeskåpet. Och sen så vill jag också, och det är min fråga till dig nu, den 3 november så är det ju också så att du gör sökningar på alla möjliga typer av verktyg. Så om vi får upp den bilden. Jag drar in den nu så ska den komma. Det är på sidan 38. Det är sidan 38. Ja. Och nu är den lite liten där, men på sidan 38 så ser man ju det här, förutom att du också har gjort det här med bilder på kassaskåp, så står det så här: den 3 november klockan 23:19 och över till natten den 4 november ser man i internethistoriken på den här datorn då som du har att du gör besök på webbsidor såsom Bauhaus, Frugo, Konrad och så vidare, och det söks på diverse verktyg såsom maskinspänn, platsmejsel, bräckjärnsätt, borrhammare och kofot. Och så ser man det också i den här sökrutan då, om man klippte in där. Och då vill jag fråga, varför har du gjort de här sökningarna i november på det som man då kopplar ihop tillsammans med att en bild på det här värdeskåpet? Funderar du redan i november på att bryta upp det här värdeskåpet? Nej, absolut inte. Jag vet inte varför jag ska så. Varför? Det blir ju lite konstigt, och du skulle ju då kunna ha frågat redan i november och bett att få pengar om du behövde pengar ur kassaskåpet eller värdeskåpet. Men det verkar som du redan här funderar över att bryta upp det.
Jag funderar, men jag gör inte det. Nej, men varför funderar du på det? Dina föräldrar är ju, och du själv är ju i Kosovo. Ni är ju tillsammans i huset här i november. Varför funderar du på att bryta upp kassaskåpet då? Jag vet inte, jag har ingen kommentar till det. Sen så var det bara några frågor som har att göra med de svar du gav till min, som kollegan ställde här om hur, när du lämnar huset den 20 januari så säger du att du låser dörren men du lämnar den här grinden öppen. Och du säger att du gör det för det har din pappa bett dig. Ja, min pappa bett mig. Ja. Och då blir min fråga, är inte det lite märkligt att du låser in dina föräldrar? Du fysiskt låser en ytterdörr men du lämnar öppen en grind. Det blir inte det väldigt konstigt? Varför ska du låsa in dina föräldrar i huset? Nej, men han sa till mig, stäng vita dörren med grinden om det var öppet ifall man ska gå och uträtta några ärende. Ja, men varför ska du låsa ytterdörren och låsa in dem i sitt eget hus? Det är min pappa som sa. Men tycker inte du också att det är lite märkligt? Det är konstigt, ja, men han säger till mig. Jag gör som min pappa säger till mig. Ja. Ja, tack. Jag har inga fler ytterligare frågor. Tack så mycket. Målsägandebiträdet, vill du påbörja för häret nu eller? Jag tror att vi kan ta en lunchpaus, va? Ja, det är väl lämpligt kanske. Ja. Det är skönt att ta lunch nu. Klockan har precis passerat 12 så vi klickar igång.